Son kom hem från Rösjöskolan i Sollentuna i tisdags med den här läxan. Vi tar och kikar. Det är en läxa med glosor som innehåller N-ordet. Dagen efter kontaktade han rektorn som då försökte ta pappret ifrån Ahmed. God morgon Ahmed. Berätta lite kort. God morgon. Berätta lite kort. Hur gick det här till? Det är så att min son kom hem i tisdags och sa att han hade fått en hemläxa där det fanns ett fult ord. Och när vi såg läxan så blev vi helt ställd. Och först trodde jag att det var ett skämt. Då sa han nej. Det är en läxa som vi ska göra. Så vi gick till skolan och försökte prata med rektorn och läraren. Läraren var inte på plats då. Så vi fick ett samtal av henne senare där hon försöker rättfärdiga det här ordet. Istället för att bara be om ursäkt och se typ oj, vi vet inte hur det här kom igenom. Vi ber verkligen om ursäkt. Då hade jag släppt det. Men nej, istället försöker hon... säga typ, men det här ordet används av andra människor. Vad är det förklaringen att det här är ett ord som används? Ja, att jag personligen använder det här ordet, men det finns folk som använder det och grammatiken är detsamma. Hur tycker du om ditt bemötande som du fick? Jag blev ju helt ställd. Alltså. Det var ett skämt. Typ. Det är 2017 och det här är en lärare som jobbar i 50 klass. Och det här är en lärare som har jobbat väldigt länge med det här. Och sen ska hon säga till min son att vet du vad, det här ordet har använts ganska länge i Sverige. Astrid Lindgren har använt sina böcker och kokosbollar heter så förut. Men hur reagerade din son på det här då? Han blev jätteledsen igår när han kom hem. Han har ju fått höra att han kommer få dålig betyg på grund av det här. För att jag har sagt till honom att han behöver inte göra den här läxan. Nu är han jätteledsen för att han tror att han kommer få en dålig betyg. Mm. Och han vill inte gå till skolan för att han tror att han har gjort någonting fel. Okej, Ahmed, det här är en 11-åring pojke. Vi har sökt Rösjöskolan för en kommentar utan framgång. Lite kort bara, vad tror du kommer hända nu? Jag vill inte lägga fokus på min son. Jag vill lägga fokus på att det här händer i hela Sverige. Det här händer i skolan fortfarande. Och det här måste verkligen få... Alltså, någon måste ta i det här. Det är som att det känns som att man försöker normalisera ordet igen. Mm. Och det är sjukt att media måste ta tag i det innan någonting händer. Rektorn tagit kontakt med oss. Läraren har tagit kontakt med oss sedan igår förmiddagen. Och man försöker istället för att be om ursäkt och säga typ att vi kommer jobba emot rasism i skolorna och försöker rättfärdiggöra det här istället. Och det är helt sjukt i 2017 Sverige. Ahmed, vi får sätta punkt här. Fortsätt att följa den här nyheten och utvecklingen kring den på aftonbladet.se.